Netflix-dokumentären Making a murderer fascinerade världen med domen mot Steven Avery, som dömdes för mord men hävdar att han är oskyldig. I serien hamnar också Averys son Brendan Dessie i fängelse dömd för hjälp till mord. Nu har beskedet kommit att Brendan Dessie släpps fri. Det skriver Business Insider. Om inget oförutsett händer så kommer Dessie vara en fri man igen inom 90 dagar. Den då 16-åriga Dessys öde var något som grep många tittare extra starkt. Förhöret mot Dessy utfördes utan varken tillsyn från advokat eller föräldrar. Den 27 augusti kommer Expressen TV ha en exklusiv intervju med de två advokaterna i fallet.